Nästa. Ett kapital i kronor beror av tiden x år enligt y är lika med 7000 multiplicerat med 0,9 upphöjt till x. Den här är avtagande, därför att a är mindre än 1. 700, eller 7000 multiplicerat med 0,9 upphöjt till x. Vilka av följande påståenden är rätt? Okay, ska vi titta på A. Vid tiden x är lika med 0 är kapitalet 7000. Och det är sant där. B. X är lika med 2 ger y är lika med 5670. Ska vi titta? Sorry. Den där avtagande, så det betyder att det blir mindre än 7000 i alla fall. Multiplicerar med 0,9 upphöjt till 2. 5670. Och det är sant också. C. För varje år minskar y-värdet med 10%. Ja. Ja. Det är också sant. D. Varför det? Det är från 100% till 90%. Okej. Grafen till funktionen går igenom punkten 1 och 6300. Okej, så har vi 7000 multiplicerat med 0,9 upphöjt till 1. Så har vi 6300 och det är också sant. E. På 7 år har kapitalet minskat med 70%. Ska vi titta? Så har vi i är lika med 7000 multiplicerat med 0,9 upphöjt till 7. Så har vi 7000 multiplicerat med 0,9 upphöjt till 7. Så har vi den som är kvar bara är 3348. 3348 kronor. Och då tittar vi hur det är. Om vi tar skillnaden mellan dem, så 7000 minus 300, det är 3348. Dividerar med det gamla, vi har ju 7000. Så får vi 7000 subtraherat med 3348. Dividerat med 7000. Så får vi 0,52. 0,52. Och vi ser att den har minskat, inte med 70, den har minskat istället med 52%. Så det här är ju falskt.